Rackacar.se. Endars här. Vi sitter på Cebit och jag sitter här med Fat Mama, den största svenska League of Legends-sensationen någonsin. Och vi tänkte snacka lite grann. Framförallt kanske vi ska börja snacka lite grann om gårdagen. Det gick nästan, men inte hela vägen. Berätta, ni åkte ut mot, hjälp mig nu, vilka var ni som började? CJ, Entus, Frost. Precis. Berätta, vad hände liksom? Vad gick fel? Första gamet förlorade vi på ett misscall. Våran jungler ville gå in och slåss och våran midlane med. Men han var jättetaggad och jätteigång liksom. Och så kollade han inte på sin manapool och så hade han 200 mana. Så, så han kunde slänga två spells kanske i den fighten. Och då hade våra midlaner redan gått in och då så var det för sent för att backa ur. Så blev vi aceade och så steamrollade de oss efter det. Det var första gamet. Andra gamet. Ja, vad kan jag säga? Vi trådade ganska hårt. Vi hade alla inhibs. Det var ju ett vunnet game liksom, men... Nej, vi vill inte vinna. Jag vet inte. Alltså, vi snackade med Alex Isch tidigare idag och han sa också det att det var så här... Anledningen till att de losade var misskommunikation i laget. Är det någonting som är liksom, är det något på scenen som gör att ni inte kan kommunicera rätt? Eller vad är liksom, varför? Vi har ju inte spelat alldeles för länge som ett lag, så det är väl antagligen det. Sen så är det också att när vi kom in i den här turneringen så... våra scrims var inte... vi hade inte så många scrimpartners att spela. Vi hade några bra, vi körde några gånger mot Gambit, någon gång mot Fnatic och mot... EG. Men det var inte så hög standard på scrimsen, så... Men hur gör ni när ni prackar nu då? Alltså, hur ser en dag ut för er liksom? Om ni, är det svårt för ett lag som inte är med i LCS till exempel? Men alltså, och framförallt, hur ser dagar ut för er? Det beror på. Innan det här eventet så körde vi 2 veckors relativt hårt träning. Så gick vi upp vid 12 ungefär, började köra vid 1-2 tiden och då körde vi theory crafting och vi kollade på VODs från motståndarlagen och började preppa strats och allt sånt. Körde vi det en timme varje dag och sen så började vi köra 3 eller 4 timmar av scrim. Och sen så tog vi break och så solo queue eller ranked fives efter det. Men är det svårt att hitta riktigt, riktigt bra motstånd i Europa om man kanske inte är ett LCS-lag? Det beror lite på. Alltså, även om du väljer ett bra lag att skrimma mot så är det inte alltid att de känner för att prestera. Ibland så är folk trötta, du vet, och de tar det inte seriöst för det är ingenting på spel. Liksom. Det är ingen som står på spel, så... Det är svårt. När vi pratar med dig i Polen för kanske 2 månader sedan, då var det liksom inför det här avgörande LCS-kvalet och liksom det var jättemycket som hängde på att liksom komma in i LCS. Liksom, hur mycket påverkade att ni inte kom in och liksom, hur stort slag var det mot Millennium som lag och dig? Ja, det är väl det, vi tog det väl ganska hårt måste jag ju säga. Det var ju inte så väldigt kul. Vi var ju favorites för att vinna och komma med, så det är väl lite segt, men jag hoppas att folk inte underskattar oss efter det här eventet i alla fall. Men jag är lite nyfiken. Jag menar, för mig kanske som inte så stenkoll på League of Legends, jag är lite nyfiken på liksom, hur kom det sig att du började lira League of Legends? Liksom, bara kan du snabbt recappa liksom, hur du kommer sig att du sitter här idag som en av de liksom, bästa League of Legends-spelarna i Europa? Liksom? Jag spelade HON och Dota innan. Så jag var på ett LAN med några polare. Och så var det en polare som bara, tja, du borde ju spela det här. Så visade han League och jag trodde ju absolut inte jag skulle gilla det för gammal HON-dota-spelare liksom.
så ser det inte så jävla bra ut i början. Men ja, jag fastnade för det och sen så spelade jag och sen beta så hamnade jag här. Men alltså, vad ska man säga? Vad säger du till alla som sitter och snackar så här, League of Legends, det är inget skillspel och bara, det är bara töntar som spelar och sådär. Man ser liksom mycket såna här kommentarer liksom. Blir man lite trött och vad säger du till dem liksom? Alltså, jag har ju spelat Dota och H1 och jag tycker det är kul. Det är högre personal skill cap på H1 och Dota, men League är mycket mer team-based liksom. Om du har en snubbe som gör ett misstag så har du förlorat hela gamet liksom. Det funkar inte riktigt så i Dota. Din support kan göra ett misstag och det är lugnt liksom. Om så länge din carry spelar bra så kan du ändå vinna. Så det är lite mindre förlåtande teammässigt liksom. Du spelar ju support, eller hur? Det är din roll liksom. Berätta lite grann om den rollen liksom, när man spelar League of Legends. Vad är det som gör dig till en bra supportspelare? Många tror att supportspelare ska vara väldigt defensiva och fega spelare. Men det är absolut inte så. Du ska vara väldigt aggressiv och du ska visa presence på lane och Du ska vara väldigt aggressivt liksom. Du är nästan som en midlaner fast du gör inte så mycket damage. Eller som en jungler, du måste visa presence och gå in liksom. Som när jag spelade Thresh liksom, så fick jag visste ju att vårt lag, vi hade Nunu, vi hade två AD carries och så hade vi Rumble. Och då var det bara jag och Rumble som kan initiate en fight. Och då visste jag att jag måste steppa upp och jag måste köra väldigt aggressivt liksom. Så det beror ju på vilken komp du har också, men generellt så ska du vara ganska aggressiv och gilla att starta fights och sånt. Är det någon, alltså av alla supportspelare som finns där ute, är det någon som du tittar på och tänker jäklar, alltså den snubben, han har nailat det liksom, han vet, han fattar liksom? Alla spelare gör misstag, även om vilket lag de än spelar för liksom, så det är... Madlife är väl en av favoriterna, men annars så... Det finns ju många bra support. Enrated, Kreppo. Okej. Bara avslutar vi här. Bara lite grann kort om dig själv. Jag menar, för första, var kommer du ifrån? Liksom, vilken stad kommer du ifrån? Göteborg. Vad är det liksom, vad har du pluggat för någonting innan och sådär? Liksom, jag pluggade på Cybergymnasiet i Göteborg. Så media där. Så. Sen så jobbade jag lite. Sen så tänkte jag, jag ger progaming en chans. Se vart jag kommer. Gör någonting, jag har några andra så här coola hobbies utöver League of Legends, så här, typ svart bälte i karate eller något sånt annat man kan skryta med. Jag målade väldigt mycket, men jag satt mycket med tablets och sånt. Funderade på att börja studera game design, men har inte tid, så mycket tid för det längre. Inte när man ska träna och grejer, så ja. Ja, nej men grymt. Tack så jättemycket för snacket och så hoppas vi får se dig massa framöver. Jajamän.